Han pekas ut som Lia Larssons hemliga romans, bilderna visar kärleken. Lia Larsson har bland annat medverkat i Melodifestivalen 2024. Nu spekuleras det kring att sångerskan hittat kärleken. Punkt. Hent har tagit reda på vem det är som gömmer sig bakom bilderna. TikTok-aren och sångerskan Lia Larsson, 23, såg vi tidigare i år debutera i Melodifestivalen. Sedan dess har Lia släppt en ny låt och fortsatt sitt arbete med sina sociala medier. Men under den senaste tiden har det väckts en hel del frågor och spekulationer på Lias kanaler. Följarna tror nämligen att sångerskan har funnit kärleken. Följarnas spekulationer om Lia Larssons nya kärlek. Både på TikTok och på Instagram har Lia delat flera videor och bilder där hon syns ihop med en man som följarna inte känner igen. Kommentarsfälten på hennes senaste videor och inlägg har därmed fyllts med frågor. Har du träffat en ny kille? Grattis, skriver en följare. Är ni tillsammans? Så söta ihop, skriver en annan. Så gulliga ni är och grattis, skriver en tredje. Vissa tror till och med att Lia och den mystiska mannen tagit mer än ett steg i relationen. Går inte att missa ringen, skriver en följare. Han är mannen på Lia Larssons bilder. Men vem är då egentligen mannen på bilderna? Hent har tagit reda på att han heter Mats Hallin och jobbar som fotograf. På sin Instagram har Mats flera bilder ihop med Lia. Det ser även ut som att han jobbade med henne under Melodifestivalen. I skrivande stund verkar de två befinna sig utomlands tillsammans och på Instagram visar de upp bilder från resan. I ett annat inlägg har Mats delat en bild på Lia och skriver: "Gala med världens finaste igår kväll." Tidigare i år kunde Lia avslöja för Hent att hon vid den tidpunkten hade en speciell person i sitt liv. "Just nu träffar jag någon och vi har det bra," sa hon då. Hent har sökt Lia och Mats.